Du började att prata om orsakerna till den ekonomiska krisen. Kan du kort sammanfatta den? Ja, det finns ju två orsaker. Dels att vi har skapat i Europa något som heter eurosystemet, alltså EMU, med en gemensam valuta. Och det tror jag egentligen var ett prestigeprojekt, ett högriskprojekt som där man från början byggde in spänningar som till slut visar sig på det här sättet. Så även om man skulle mot alla odds lösa Greklandskrisen nu, så kan vi om 4-5 år ha ett annat land som är i samma situation. Så jag tror att vi ska nog inte prata om det här som en skuldkris, utan vi ska prata om det som en eurokris. Europa är inte ett optimalt valutaområde. Det blir för stora spänningar mellan olika ekonomier. Stänger man in Tyskland och Grekland i samma ekonomi så får man problem. Eller i samma valuta så får man problem helt enkelt. Du beskrev det också som en kapitalismens kris. Ja, därför att det är också det här att euron är i sig ett högriskprojekt när man väljer att införa det. Och det blir ännu större riskprojekt man inför under en period då vi har en kapitalism som är väldigt turbulent och instabil. Man kan säga att den typ av kapitalism vi har fått sedan 80-talets början, som mer drivs av finansiella operationer, hela tiden alstrar olika valutakriser, bankkriser, finanskriser och så vidare. Och den 2008 på hösten är ju det främsta exemplet på, hittills på länge. Kombinationen av euron och den här turbulenta kapitalismen är ju direkt livsfarlig helt enkelt. För det räcker med att det gick ju ganska bra för Spanien och till exempel under lång tid sedan kom finanskrisen och gjorde att en bubbla sprack. Och så kan de inte lösa de här problemen när man är inlåst i en gemensam valuta och en gemensam ränta som inte passar ju Spanien eller Grekland och så vidare. Och sen är det också så att egentligen är det så att euron gör att Tyskland blir betydligt starkare än vad det egentligen skulle vara. Va? Det är ofta så, det retar mig ganska mycket, att Tyskland, tysk ekonomi, undkommer kritik hela tiden. Därför att det är en ganska aggressiv ekonomi som egentligen skulle behöva en egen starkare valuta för att kyla ner den, så att säga. Det skulle lösa en del av spänningarna i eurozonen. Du efterlyste också en tydligare kritik av kapitalismen från arbetarrörelsen och vänstern. Ja, så är det definitivt. Under väldigt lång tid så har ju den här kapitalismkritiken tonats ned, framförallt hos arbetarrörelsen. Och det får man betala ett pris för till slut. För att när det väl inträffar de här kriserna i Europa, så folk har gått till höger när de har röstat runt om i västvärlden och Europa. Och det beror delvis på att vänstern och arbetarrörelsen har tappat den här ideologikritiken av kapitalismen, så att när det väl inträffar en riktig kris så har man inte ens någon språk eller termer för att uttrycka vad det handlar om. Och det där märker ju folk av, att arbetarrörelsen står väldigt tafatt och nästan förstummad inför kriserna som uppträder runt om i Europa. Och där skulle man behöva återaktivera all den typ av kapitalistisk systemkritik som man egentligen sysslar med under hela 1900-talet. Men det har man glömt bort. På slutet av föredraget kom du in på klimatkrisen. Kan du beskriva de gemensamma lösningar eller lösningar som finns på de här två kriserna? Ja, jag tror att det är så att ska man lösa den ekonomiska krisen, bortsett från att euron i sig är problem, så krävs det nog massiva offentliga investeringar i infrastruktur, i offentlig sektor, i transportsystem, i bättre bostäder som inte släpper ut så mycket koldioxid och så vidare. Och då är det ju så att vi kan lösa en del av den ekonomiska krisen genom offentliga investeringar som också leder till ett mer klimatneutralt samhälle. Så att nyckeln, det är lite grann så att en och samma nyckel passar till båda kriserna i viss mening. Va? Och det där är någonting som jag skulle önska att vänstern och arbetarrörelsen mer betonade, att de här sakerna hänger ihop när det gäller lösningarna faktiskt. Ett tredje perspektiv vi brukar anlägga, som kanske inte var så framträdande i den här föreläsningen, var den feministiska kritiken, eller vad har krisen fått för konsekvenser för jämställdheten i Europa? Ja, jag tror ju att när den här krisen inträffar så leder det till nedskärningar av offentlig sektor i första hand. Och det är ju, både i Sverige och runt om i olika länder i Europa, så är det ju faktiskt så att den offentliga sektorn ger jobb åt ganska många kvinnor. Så att det får ju den effekten. Sen kan man väl säga att om man med feminism menar någonting bredare än bara hur det går för kvinnor, så att säga,
Så den bästa feminismen har ju en väldigt bra kritik av ett tillväxtfixerat samhälle ofta. Ett samhälle som präglas av de dygder som traditionellt tillskrivs mannen. Ständig expansion, ständig tillväxt helt enkelt. Och där tror jag feminismen har någonting att bidra med. Inte minst har den någonting att bidra med när det gäller den nationalekonomi som uttolkar krisen. Därför att där menar jag nog att det finns en bra feministisk kritik faktiskt. Du pratade om ett jämviktssamhälle istället för ett tillväxtsamhälle. Kan du förklara? Ja, det är svårt att dra kort där. Men jag tycker nog det är ganska viktigt att försöka leta efter de här samhällsmodellerna som inte bygger på evig och allt snabbare tillväxt. Utan där vi har en sorts... där vi har en idé om att tillväxten ska kunna vara stabil men väldigt låg eller till och med på vissa områden präglas av nerväxt. Alltså vissa saker börjar minska i omfång. Och det här med jämviktssamhället, det syftar ju både till att vi ska få socialt hållbara samhällen där ojämlikheten inte är för stor och ekologiskt hållbara samhällen som inte tär på biosfären och planetens resurser. Och det där fångas lite grann i uttrycket jämviktssamhälle. Det betyder inte att allt i ett sånt jämviktssamhälle skulle avstanna. Forskning måste ju fortsätta, humanistisk utveckling, andlig utveckling, vad du vill, kan fortsätta hur mycket som helst. Bara den inte tär på de grundläggande naturresurserna. Så att det här begreppet jämviktssamhälle är ganska vackert ord också, tycker jag. Du beskrev ojämlikhetens betydelse för klimatförändringar och också hur överklassen har ett större ekologiskt fotavtryck än låginkomsttagare. Ja, så är det ju. Alltså, miljöhjältarna idag, det är ju världens låginkomsttagare. Alltså, de gör dem mycket mindre än de som är höginkomsttagare. Och dessutom är det så att det vi kallar för konsumism eller konsumtionssamhälle, som egentligen är en slags statusjakt. Jag menar att den inleds uppifrån i samhället. Det vill säga, ofta det går till så att man ger de översta skikten skattesänkningar, då skaffar de sig ännu större hus, villor och så vidare. Och det där imponerar på de som är alldeles under, så de skaffar sig också lite större. Och så går det liksom en konsumistisk kedjereaktion ner genom hela samhället, ända ner till botten så att säga. Där människor ofta tvingas skuldsätta sig eller låna pengar, som fallet var i USA under finanskrisen. Eller det som föregick finanskrisen. Och då har man en situation som har destabiliserat egentligen hela världsekonomin. Och det där, ska man bryta den konsumistiska logiken, så gör man det nog enklast uppifrån. Det vill säga, man faktiskt ser till att beskatta de översta inkomstskikten hårdare. För att då stoppar man lite grann av den där statusjakten. Sist men inte minst, hur passar en idé, ett förslag om arbetstidsförkortning in i krisbekämpningen, både ekologiskt och ekonomiskt? Ja, för att börja med det ekologiska, så är det helt klart så att en av de bästa åtgärderna man skulle kunna införa för att rädda klimat och miljö, det är helt enkelt att vi arbetar mindre. Det är helt klart att det är så, men då får vi ju acceptera också en långsammare eller till och med avstannad levnadsstandardsutveckling då. Men där är det nog så att jag tror att ganska många människor står på beredda att omvärdera vad som är genuin levnadsstandard. Det behöver inte vara att kunna köpa en ny platt-tv vartannat år eller vad man gör, eller en ny bil. Det kan vara att få mer tid över till sina vänner, till sociala kontakter och alltihop. Detta, där tror jag att folk står, många skulle önska att det där kom upp på agendan, tror jag. Jag är glad över att Jonas Sjöstedt i Vänsterpartiet har pratat väl om de här sakerna och till och med har den här idén om att en långsamt intrappa, att man minskar arbetstiden. Det var så ganska länge sedan man minskade arbetstiden i Sverige. Nu kommer jag inte ihåg, var det 1970-72 eller någonting. Och det är ju ganska otroligt att vi idag med en mycket större produktionsapparat och mycket bättre teknik och allting, att vi inte skulle kunna arbeta mindre. Tvärtom är det så att vi har en statsminister som går ut och säger att vi ska arbeta mer oavbrutet. Och det där är ju, jag tror att människor alltid vill vara aktiva och syssla med saker. Men det kan man göra på annat sätt än genom lönearbete. Det för oss till ännu en sista fråga om pensionsåldern. Mannen med mustaschen, Juholt, lyfte det i sitt installationstal att det skulle bli en valfråga. Det blev ett herrans liv, han tvingades backa. Nu verkar Fredrik Reinfeldt släppa den uppgörelsen. Vad tror du om det här förslaget?
Ja, jag tror att jag tror nog Reinfeldt har gjort ganska många upprörda med sin ganska slarvigt utslängda idé här. Alltså det är helt klart så att människor idag är friskare, många människor är friskare och skulle kunna jobba längre på olika sätt. Så är det ju förstås. Men det är ju en klassfråga i väldigt hög grad. Människor med hårda jobb har ingen möjlighet och en del orkar inte ens jobba fram till 60 för de är utslitna helt enkelt. Så det blir ju nästan lite slag i ansiktet på stora folkgrupper här när Reinfeldt går ut på det här sättet. Det blir mer som att han talar till en privilegierad elit som har vissa typer av fria yrken. De intervjuade i TV häromdagen någon gallerist som var väldigt förtjust över det här med att jobba tills han är 80 eller någonting. Och det kanske går bra om man jobbar i galleri, men när jobbar man som byggarbetare eller någonting annat så har man ofta ganska mycket krämpor framåt 55-60 alltså. Så att det är ju en klassfråga som är väldigt stark där. Sen är det ju andra aspekter på det här. Jag tror att de jobb som finns borde lämnas till de som är unga helt enkelt. Tror du att det är en valvinnande fråga att driva sänkt pensionsålder? Sänkt, ja, jag tror att den som lägger fram den idén får vara beredd på att stå i en stört skur av angrepp kan man väl säga. Men det vore ju egentligen idealet att vi sänkte pensionsåldern till 60 och såg till att alla orkade jobba dit och förbättra arbetsmiljön och så vidare. Det skulle vara ganska kul, men jag skulle vilja se den partiordförande som vågar göra det i något parti.